Då så. Då ska vi se om vi inte kan ta problem 2B också. Vi har Emma som sparkar boll. Och vi ska skriva en andregradsfunktion h av x som beskriver bollens bana när hon sparkar den precis så hårt att den har högsta punkten här uppe. Det vill säga, kan man tro i alla fall, om hon sparkar så löst som är. Kanske är det lösare om hon sparkar upp sådär. Går sådär, men vi säger att det är så löst som möjligt när den har högsta punkten precis där. Då ska vi se. Vi har uppgift 2b. Kan vi markera. Kan vi börja så här. Högsta punkten efter alltså då 30 meter. Det betyder att vi har symmetrilinjen vid 30 meter. Högsta punkten vid x lika med 30 betyder symmetrilinje vid x lika med 30. Och i såna här lägen är det alltid, eller när du vill redovisa och tycker att det är lite bökigt, är det alltid trevligt att rita lite grann. Så här tar vi och ritar upp Emma. Hon står här vid x lika med 0. Sparkar om bollen. Den går upp och den går ner enligt en andra gradskurva. Och det här är väl ungefär en andra gradskurva. Och här har vi då högsta punkten vid x lika med 30. Och då har vi y lika med 3. Det här kanske är ganska skalenligt. Och här kan vi då säga att det här är symmetrilinje. Så. Avståndet här måste vara lika mycket som avståndet där. Så nedslaget här är vid x lika med 60. Symmetri... Vi skriver så här istället. Nollpunkterna ligger lika långt från symmetrilinjen. Punkterna ligger vid samma avstånd från symmetrilinjen. Symmetrilinjen. Och det ger oss att landningspunkt vid x lika med 60. Här borta. Nedslag kanske man borde kalla det för. Om 0 och 60 är nollpunkter, så kan vi skriva funktionen så här. Ska vi se. Nollpunkter vid x lika med 0 och x lika med 60 ger en funktion h av x lika med x 60 minus x. När x är 0 så blir det här 0. När x är 60 så blir det här 0. Och så kan vi multiplicera här med någonting, säg a. Så vi skalar upp och skalar ner den här kurvan. Om vi skriver här, den här funktionen på produktform så blir den så här. Okej, vad är a i så fall? Ja, vi vet att h av 30 är lika med 3. Och det är samma sak som att säga a gånger 30 gånger 60 minus 30 ska vara lika med 3. Och det är i sin tur samma sak som att säga att 900 blir det, va? 30 gånger 30. Igen ser vi att det blir samma tal här som där. Och det är inte en slump som sagt. A gånger 900 är lika med 3. Och det ger oss att A är lika med 3 delat med 900. Lika med 1/300. Sådär. Och precis som i förra uppgiften kan man säga att egentligen borde vara lite mer än 3 meter. Om bollen faktiskt ska gå över ribban och inte bara drämma rakt in i den. Och kom ihåg, liksom, om du tänker på det, att om det är din lösning, så är det klart bonuspoäng. En extra grön ruta i matris.
Det här är så pass knepigt att det är värt att göra ett test. Vi tar en kontroll här. Vi testar och sätter in H av 30. Kolla så att den är verkligen 3 meter upp här. H av 30 är då en 300-del gånger 30 gånger 60 minus 30. Lika med en 300-del gånger, och det här blir 900 som innan. Ja, då kan vi se att det blir 3. Stämmer. Vi kollar också H av 60 för att vara på den säkra sidan och se att den faktiskt dimper ner backen 60 meter bort. En 300-del gånger 60 gånger 60 minus 60. Ja, och det här kommer bli trivialt, lika med 0. Stämmer. Okej, då vet vi hur den här funktionen kan se ut. Svar. Funktionen ges av H av x lika med en 300-del gånger x gånger 60 minus x. Om du vill så kan du multiplicera ihop det här och skriva det på standardform. Men det här är också alldeles utmärkt. Så, det var det. Uppgift 1 och 2. Kanske blir det video för uppgift 3 och 4 också. Vi får se. Hej då!